Brighton. Nummer 17 där, Alexander Fioretos. Alexander Fioretos. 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 Ja, kan bli något här kanske för en hälsning. Fioretos, sen bankan utmanar. Kommer mot den bortre delen. Alexander Fioretos kommer in. Rask svensk mittbanespelare. Ligger till. Fioretos. Nummer 17 där, Alexander Fioretos, som är grek-svensk. Född i Lund, pappa är grek, mamma är svenska. Han har ett förflutet som junior i Helsingborg i Sverige. Chancen, ja, det er ikke en kamp. Alexander Fioretos vil også være med i langskud. Med 17 där, Alexander Fioretos. Vi skal altså hurtigere og hårdere op i det pres, synes jeg. Fioretos. Det er et indkast til Helsingør. Det har ikke været deres dag. Fioretos her, så ikke han spillede her et enkelt led som senior, inden han skiftede til Helsingør i sommer. Det var en privat modstander i den græske Superliga. Det er så tæt, ikke? Altså. Fioretos. Han ser för Lund.
Fioretos. Den 18 februari så drar Svenska Cupen igång. Första matchen. Spent some lifetime stuck in silence, afraid you.